Hon är en sann missionär, Birgitta Rasmusson, och det är kakor som är hennes mission. Hon är en av personerna bakom Sveriges näst mest sålda bok som heter Sju sorters kakor. Och den första upplagan kom redan 1945. I fyra säsonger har hon varit domare i det populära tv-programmet Hela Sverige bakar. Vi lever i en retrotrend, säger hon i den här intervjun. Att baka är antistress. Det får ta sin tid och möjligheterna är oändliga. Det finns runt 1 miljon recept på småkakor i vårt land. I ett land som är ensamt i världen om att ha en bjudningsform som heter kafferep. Jag träffade Birgitta Rasmusson i hennes lägenhet på Kungsholmen i Stockholm och frågade: ja, är det inte konstigt att du som varit chef för ICAs provkök nu är mest känd för kakor? Jo, det tycker jag faktiskt själv också när jag fick förfrågan här för, ja, det är väl drygt 4 år sedan nu, om jag var intresserad att komma på en provinspelning på TV. Ja. Och det var en alldeles vanlig telefonsignal och ja, det beror sig jag väldigt mycket på vad det handlar om, för det finns så mycket märkliga tv-program idag som jag inte är oroad av. Och då så svarade den här människan att det handlade om bakning. Och då svarade jag raskt: då kommer jag. Du, nu är det ju så här att folk tycker ju att det är jobbigt att överhuvudtaget laga mat i familjerna. Man är stressad, man tycker det är ett påhäng att det ska vara bra mat. Och sen så är man ändå intresserad av kakor. Och då undrar jag, vad är din förklaring till att kakbak lever så starkt i Sverige fortfarande? Jag är egentligen lika förvånad, för jag trodde aldrig att det här med småkakorna och kakbageriet. För i början av 2000-talet så sades det väldigt mycket att det var inte aktuellt att baka småkakor. Vi kommer aldrig ha tid med det i fortsättningen. Det sägs ju att det är en svensk tradition att att baka kakor, och en tradition som du upprätthåller. Kan man inte säga så? Jo, det kan man faktiskt göra, men det är lika förvånande ändå att just kakorna och småkakorna kommer tillbaka. För att det ansågs i början av 2000-talet att vi kommer aldrig mer i framtiden att ha tid att stå och baka en massa små kakor. Men nu rör vi oss i en retrotrend som är oerhört stark idag. Det gäller matlagning, vi har långkoken, det är det som kallas för slow food rätt mycket också, och vi har pulled pork, vi kan låta högreven koka i 7-8 timmar för att den ska bli riktigt mör och köttet ska vara pulled, vilket betyder att det är alldeles småstrimligt egentligen. Och helt plötsligt så är de gamla kaksorterna, de ligger som det mest populära och intressanta överhuvudtaget. Och det är mycket intressant att se hur på våra konditorier, hur konditordisken har bytt ut en hel gondol choklad mot just små kakor. Och där ligger alla de klassiska sorterna. Och kanske är det som en liten tjej nere i Alingsås sa till mig när jag var nere och satt och signerade min bakbok, att har du tänkt på en sak? Nej, jag kunde inte riktigt veta vad den där lilla tonårstjejen hade tänkt på. Men det var hur antistress det var att baka. Och där tror jag vi ligger en del av hemligheten. De där två små tjejerna, de berättade också för mig hur mycket roligt man kunde göra med en kakdeg. Och jag kunde se för mig hur de färgade degarna och hur de bakade små kakor och tyckte att detta var roligt. Och det visar ju väldigt tydligt nu intresset för den här bakningstävlingarna på Hela Sverige bakar också. För det är ju 1000 som söker ungefär. Och utav dem ska det då plockas fram 12 stycken som är i olika åldrar och olika sorter som ställer upp på det här. Och de är väldigt hemmastadda i när det gäller det här med sorterna och kakorna. Och säger ofta när man frågar var deras kakintresse kommer ifrån: jo, det är mormor och det är farmor och gammeldamerna som står för liksom det här. Vilket tyder mycket på att det är en retrotrend som ju nu är högvilt trendigt sett. Jag tänkte just fråga, var har den här kunskapen legat under tiden och dolts? Och det är det hos den äldre generationen. Det är klart så.
Och alla är ju liksom uppfostrade, skulle jag vilja säga, med sju sorts kakor. Som ju, det är en märklig magi i den boken. Den finns ju idag i en upplaga på 4 miljoner. Det är alltså näst Bibeln, Sveriges mest sålda bok. Och det har ju givits ut oändligt mycket kakböcker och bakböcker av olika slag från olika förlag och även från det förlag som jag har arbetat med genom åren och som vi gjorde på provköket. Men ingen har ju någonsin kommit upp i den här. Och var jag nu reser och är ute och pratar om kafferepets historia och kakorna det här, så är det fortfarande människor som kommer och visar mig första upplagan av sju sorts kakor. Och det var också som en antikvarie sa till mig för ett tag sedan när vi diskuterade sakerna. Jag får aldrig in några sju sorters kakor. För den verkar som den går på tradition från till nästa generation till nästa generation. Och som någon också sa här om kvällen till mig när jag var ute och vi pratade om det här. Att ja, jag köpte Rask nu nya upplagan till mina barn och barnbarn. Så jag tror att det är den som ligger som en uppfostran med det här. Och den har ju allt. Bullar och kakor och mjuka kakor och tårtor. Precis det som Sverige är ensamma om i världen att vara väldigt duktiga på och intresserade av. Jag trodde ju när jag kom till dig att det skulle lukta kakor i trappuppgången. Nu gjorde det inte det idag. Men alltså, ja, det sägs ju att Sverige är det enda land där man kan bli bjuden på kafferep med kakor. Mm. Ligger det något i det? Ja, det stämmer precis. Bjudningsformen kafferep, den är mycket svensk. Den har jag inte hittat någon annanstans i världen, utan det är Sverige som enbart har det. Och det började ju egentligen i slutet av 1800-talet. 1920-talet var ju hela kaffereportagen. Jag vet att tidningen Husmoden gav ut en serie såna här handböcker i vett och etikett. Och det kan ha varit 1927-1928. Och då fanns det en bok som hette Kafferepet. Och det var hur man skulle bete sig, hur man skulle duka borden, vilken ordning det var och hur placeringen skulle vara, vilken typ av kakor som var lämpliga att ha på de olika bjudningarna, hur man bjöd. Och det kanske mest intressanta tycker jag var, det fanns ett kapitel om hur man borde vara klädd och ett kapitel, hör och häpna, vilka samtalsämnen som var de lämpliga att föra på kafferepet. Och själv har jag ju vuxit upp med det här med kafferep också, för det var ju mycket vanligt på 50-60-talen när jag växte upp i Bohuslän att min mamma hade kafferep, precis det klassiska kafferepet som och det också, kommer också igen just nu. Så du talar om ordet retro, du menar att någonting kommer tillbaka? Exakt, gör det, och jag tror att det är för att det ligger någon form av trygghet i det här. Jaha. Och det har vi ett väldigt behov av idag, tror jag. Trygghet. Så du tycker att du fyller en mission här? Att du låter kakorna leva? Det skulle jag verkligen vilja påstå att det har blivit. Vilket jag definitivt inte hade trott om du hade frågat mig för 5 år sedan. Att det hade varit på det sättet. Hur många kakor finns det? Det måste vara miljoner. Förra veckan var jag nere på en ort på Valborgyr mellan Bohuslän och Dalsland, ungefär så här med Munkedal. Och damerna hade ju bakat det här. Jag var där för att berätta om kafferepets historia. Och damerna hade bakat, och det var 15 olika sorter med bullar och kakor och tårtor. Och tro det eller ej, men det var åtminstone 7 eller 8 sorter som jag aldrig har träffat på. Och då har jag ju ändå suttit i många jury för just 7 sorters kakor och i många olika sammanhang. Så jag tycker ju att jag borde ha sett det mesta just nu. Men det är hela tiden så här, det receptet skulle jag vilja ha, det skulle jag vilja ha. Nej, men den där har jag aldrig träffat på, var kommer den ifrån och så vidare. Så vi har en lokal bank i detta land, ett arv som är, och det är ju kultur idag faktiskt, det här med kakorna och sorterna. Mm. Och människor har ju så oerhört mycket intressant att berätta också för mig om deras relation till kakor. Ja. Och var de har fått intresset och var de har fått recepten. Och jag vet ju inte hur många första upplagor av 7 sorters kakor jag har sett, men jag har ju inte hjärta att säga att nej, men den har jag sett till leda. Utan jag tycker ju fortfarande det är lika intressant. Och inte minst när jag börjar bläddra i dem, för att
då är det ofta skrivet i kanten att ta lite mindre mjöl eller gör si eller så. Och de kommentarerna är ju väldigt roliga. Ja. I vår oerhört stressade värld och med den IT-värld vi lever i idag, när vi faktiskt inte pratar med varandra längre överhuvudtaget. Vi talar bara över mail och vi talar över Facebook och blogg och alltihop av detta. Så läste jag faktiskt bara häromdagen att kafferepet och det här med att sätta sig ner över kaffe och kakor, det är den nya sociala mötesplatsen för oss människor. Och det gör alltså att kaféerna, de blommar ju upp också med kakor och det och detta. Betyder det här att kaféerna lever upp på något Det vis? Kommer de säkert att göra, mer och mer. Och det märker man också lokalt idag, att det blir plats för ett kafé, vilket var fullständigt borta för några år sedan. Du, är det män eller kvinnor som upprätthåller den här kulturen? Det måste väl vara kvinnorna? Ja, nu börjar ju männen att komma in. Pojkar är ju lika intresserade av att baka som kvinnor. Och så såg jag nu på tävlingen som gick i förra året då. Så hade vi hade väl nästan hälften pojkar, tror jag, eller män som kom med i det här. Och det var ju olika åldrar på dem, så att idag bakar killarna hur mycket som helst och tycker det är spännande. Och det ser jag ju på ungdomarna nu och småknattarna. Det är ju ingen skillnad, utan de tycker det är jätteroligt att baka. Men det tar ju tid att baka. Ja, men det är kanske det som är lugnet i det hela, att man tycker det är lite behagligt att få sätta händerna i en deg. Man hinner tänka mycket, man hinner att göra mycket. Och sen är det också en frihet idag som kanske inte vi hade i våra utbildningar på det här, att saker och ting får ta sin tid, men framförallt också man kan göra så mycket med en deg. Och man kan, framförallt är ju den unga generationen är ju våldsamt duktiga på garnering och dekorering. Jaha. Och där låter de hela sin fantasi. När jag gick på hushållsskolorna då, så var det ju mera givet att man skulle göra på ett visst sätt. Spritsa på ett visst sätt, eller en gräddtårta skulle se ut så, en mockartårta på det och det viset. Men idag så kan man ju hitta på så mycket roliga saker. Och det är ungdomarna och barn väldigt duktiga på. Och det beställer de också. Jag hade en litet brorsbarnbarn här som sa, nästa gång så ska du göra en traktor med släp och balar till mig till min födelsedag. Och då är det liksom så här, man ser bara möjligheter.